Eh, eh, Sverigedemokraternas ordförande Jimmy Åkesson har lämnat byggnaden, som det heter. Men nu tänkte jag att vi får ringa, vi har friåkning. Det är fredag, det är totalt friåkning, men ett, ett tips kan ju vara. Vad är svenskt? Jag kan läsa upp vad jag hittade på Sverigedemokraternas hemsida, där det står Vad är svensk kultur? Och Då skriver de så här Typiskt svenskt kan väl vara köande, att sätta sig på ett helt tomt säte på bussen. Att ta med sig matlåda på jobbet, att betala tillbaka fem kronor till en vän eller släkting, att inte vilja sticka ut, att lägga julklapparna under granen, att titta på Kalle Anka på julafton, att dricka snaps och äta sill på midsommarafton, att inte tuta i trafiken, Astrid Lindgrens, Emma Lagerlöf, Elsa Beskow, ner, Vasaloppet, 14 juli på Soliden, folkdans, folkmusik, bonader på väggarna. Carl Larsson, trasmattor, ljus inredning, att hålla upp dörren för den som kommer efter och att inte tränga sig på. Där har ni en sverigedemokratisk definition på vad som är svenskt. Och där ska alla, det ska alla rätta sig efter. Nu tar vi in lite samtal. Jojo, jo, varsågod.